Historiskt är Q3 inte någon stark börsperiod, men banker kanske kan agera en safe haven. Det ska vi ta reda på i dagens börslunch. Välkomna! Ja, välkomna till Börslunch. Det är den 3 augusti. Jag har med mig Filip Wendt från Aktiespararna som gäst. Välkommen hit. Tackar. Jag tänkte vi skulle lite rekapitulera vad vi pratade om och gå in på det direkt vad vi pratade om senast. Vi har ett klipp med oss faktiskt för vad vi pratade om senast. Det är ett väldigt tydligt tecken på att sentiment i marknaden är otroligt optimistiskt. Alla är i båten, den får absolut inte kantra nu. Ja. Och då passar man ju på att göra stora nyemissioner. Den förra toppen var ju 21 och det kommer vi ihåg vad som hände efter det. Då vände också räntorna från en låg nivå och började stiga. Och det kommer inte alls vara lika mycket som den här gången när vi kom ur covid och så vidare. Men räntorna är på väg upp. Många länder är på väg att höja räntorna. Och då passar man på att gå ut och göra stora nyemissioner. Och det är till och med så mycket så att folk bara kanske backar och säger att det är så mycket som ska efterfrågas nu så att det kommer inte få plats. Men man ska också veta att Goldman gick public 99. Det var bara några månader innan toppen 2000. Glencore gick public efter det att vi var nära toppen i emerging markets. Så de här stora, spektakulära IPO-erna, börsintroduktionerna, de sker på topper. Bra, det var det vi pratade om senast. Ja, inte så länge sedan. Nej, vad säger du? Nej, men det står ju fast och framförallt om man tittar på hur SpaceX har tagits emot. Ja. Först upp som tusan, som det ofta sker vid en ny introduktion. Och sen handlas den under introduktionspriset. Och även räntorna har ju fortsatt att vara stigande och även prognoserna framöver och ser ut att vara stigande. Ja, vi hade ju ett Fed-möte förra veckan. Och det hjälpte inte marknaden snarare, man säger. Det skapade egentligen mer osäkerhet. Och jag tror faktiskt att det är precis vad Kevin Warsh, den nya Fed-chefen, vill åsamka. Han vill skapa mer osäkerhet, för han vill att marknaden, han är ju en gammal marknadens man, skapa osäkerhet så du får högre riskpremie på bonds. Det är en del av tolkningen från förra veckans Fed-möte. Ja. Idag har vi lite muntrare miner på börsen just idag. Det handlar väl kanske mer om att Trump har varit ute och sagt att man ska försöka återuppta någon slags fredsförhandlingar. Men du tittar på historiska lite längre perspektiv och tittade också på hur Q3 brukar vara som börsperiod. Och det är inte så muntert, eller? Nej, vi går nu in med idag, när första dagen i augusti, så går vi in i den svagaste perioden på hela året. Den här grafen visar högst upp börsindex historiskt då. Och sen så mellangrafen då, det är ettårscykeln, det vill säga hur går börsen under ett år. Och sen den som är längst ner då, det är hur går börsen under ett valår. Det är alltså presidentcyklerna som redan sedan 30-talet börjar man följa det här. Och då ser man att augusti-september är den svagaste perioden på börsen. Och det är bland annat en funktion av att vi har nu den här veckan lite makronyheter, några bolagsrapporter, men sen går de flesta på semester. Och då gör man ingenting. Fram till egentligen Labor Day som är första veckan i september. Så att sen det här valåret, det är ett mellanårsval i år i november. Och i osäkerheten upp till valet så är det många som sitter på läktaren. Det kan också förklara en del av den här osäkerheten och högre riskpremie i bonds och equities under hösten. Ja. Sen däremot, som man såg i bilden innan, så kommer det ofta ett relief rally när vi väl passerar, när vi vet hur fördelas mandaten i kongressen och så vidare. Så det blir en relief rally till efteråt. Men i år tror jag det beror väldigt mycket på tillbaka till det vi började prata om, vad räntanivån är. En 10-åring som är uppe på 4,55 och så vidare. Så att det är nästan 50 punkter högre än vad den borde ligga på. Ja. Och sen har vi också då SpaceX rapporterar ju också i veckan för första gången. Vad tror du om det?
Ja, men ofta så har de ju sparat i raketrampen på vad heter det, makrodata, eller Fundamenta som Ja. kan komma och slå förväntningarna. Det skulle förvåna mig väldigt mycket. Men det som är spännande egentligen med tisdagens rapport är att de öppnar upp den här lockupen. De som har då suttit med aktier som inte har fått sälja under den här perioden fram till nu, de får nu sälja. Så att antalet aktier tillgängliga kommer tredubblas, tror jag, eller sånt där, från 600 miljoner till 1,5 miljard aktier. Så att det blir oerhört spännande att se hur marknaden tar emot det. Och då är vi kanske inne i det här, ändrar man då index så att du tar med en större free float så ökar indexandelen för SpaceX. Och då ska alla indexfonder köpa. Det är ju förhoppningen som skulle kunna motverka då att det är många som kommer att sälja. Ja. Ja, det är inget drömscenario när SpaceX var så stor och så uppmärksammad, när jag tänker på då OpenAI och Anthropic när de ska in på börsen. Ja, jag tror att det var väl ungefär där när vi såg sist som man pratade om att OpenAI då kanske såg att det här mottagaren inte var vad det borde varit och valde då att skjuta på sin introduktion. Men alltså Anthropic fortfarande tror jag är på gång till nu i höst. Mm. Ja, det ska bli väldigt spännande att följa. Vad tror du om stora fusioner? Är det också ett tecken i tiden, liksom att man gör de här stora sammanslagningarna på toppen av en cykel? Jag tänker kanske framförallt på AstraZeneca och Bristol Myers Squibb som var ute idag. Det är spekulationer än så länge. Ja, det brukar vara mer att när du gör spektakulära förvärv, det är ett tecken på toppen. Men om det här är det eller inte, det vet jag inte. Det här verkar ju vara någon form mera merger i sådana fall och att man vill flytta bolaget till USA. Ja. Ja, och det är helt uppenbarligen så att marknaden i alla fall, den här testballongen inte tas emot särskilt bra. Den är ner nästan 7% idag i Stockholm i handeln. Jag tänkte vi ska prata lite andra nyheter också. Sobeys vd Guido Elkers ska sluta. Han är kvar till 2027. Han har varit vd i 10 år, men aktien faller 4,3% på det här beskedet. Norion Bank avbryter sina NPL-portföljer med ett bruttovärde på 6,2 miljarder och transaktioner sker över bokfört värde och förstärker kapitaltäckningen. Till följd av försäljningen förväntas även rörelseresultatet minska med 100 miljoner om de kommande 12 månaderna. Aktien belönas med en uppgång på 7%. Sen också nämna Bone Support som har fått ett besked om ersättningsnivåer från CMS gällande sin behandling av skelettskador och blir mer en omklassificering om man lyckas med det här och får FDA-godkännande i slutändan, och den var väl upp 5% tror jag. Men dagens stora grej är ju AstraZeneca, och jag vet inte, vi pratade i morse tidigare och tittade på såna här stora affärer. Det är väldigt komplicerat, brukar ta väldigt lång tid och sällan blir så himla bra. Ja, det är svårt att säga vad som är rationalen bakom den här affären med de ryktena som har kommit ut. Det svenska intresset är väl inte så jättestort i bolaget ännu. Och sen har ju läkemedelsaktierna har kanske, de fick ju mycket stryk i början på året under våren, och sen har de återhämtat sig. Så det kan vara att man tycker nu att nivåerna på aktier har kommit upp till nivåer där det nu är intressant att möjligtvis kunna göra en affär. Vilket inte var då kanske för månader sedan. Ja. Vi tittade lite på läkemedelsbolag. De har inte rosat marknaden jättemycket. AstraZeneca har faktiskt gått ganska bra på börsen jämfört med de här stora amerikanska konglomeraten. Men jag tänker det finns en annan sektor som du har kikat lite på och som skulle kunna vara, med tanke på att vi då har högre räntor framöver och vi har en sämre börsperiod, så är det en annan sektor som du pratar dig varm om. Och det är bankerna. Och sen vi sågs i juli där så har ju nu bankerna brutit ut till nya högsta nivåer. Det här är amerikanska bankindex. JP Morgan, Citigroup och så vidare, Wells Fargo. Och vi har nu alltså tangerat och gått förbi vad vi var i januari 2007. Det är rätt remarkabelt. Det här är det är ett styrketecken det här, att vi har det här utbrottet. Och det intressanta är att det har skett, vi pratade i juli också om stigande räntor, att vi har samtidigt nu också haft ett utbrott uppåt på räntorna, alltså på själva yielden, samtidigt som då aktierna i bankerna når nya högsta nivåer. Vilket är väldigt positivt, för att om vi nu har stigande inflationstryck i ekonomin, till följd av bland annat att vi kliver ifrån globalisering, det är tariffer och tullar och så vidare, att du har då en sektor som har funkat med bankerna. En annan i år till exempel har varit energiaktierna. Så de sektorerna, framförallt bankaktierna, har varit väldigt spännande. Men brukar det inte vara så att banker samvarierar? Alltså högre räntor brukar vara en bra miljö för banker att tjäna bra med pengar och ta bättre räntemarginaler.
Framförallt avkastningskurvan. Det Ja. vill säga skillnaden på vad räntan är på lite längre perspektiv som i den här bilden. Här ser vi då en graf på som visar på 10-årsräntan minus 3-månadersräntan. Ja. Och den har då kommit tillbaka upp och det ger då att du får högre räntemarginal i bankerna. Och en bank som slår förväntningarna på högre räntemarginal, det brukar också följa med ett stigande P/E-tal. Därför det är en högkvalitetsbit när du slår med räntemarginalen. Till skillnad från om du har någon tradingvinst eller något sånt där, eller vinster på din obligationsportfölj. Så räntemarginal är väldigt positivt för bankaktierna och det är det vi ser nu här. För det var väl det som också skedde då efter det här senaste Fed-mötet, att det var långräntorna som bara fortsatte upp trots att det egentligen inte var någon räntehöjning i sikte. Så avkastningskurvan är jätteviktig för bankaktierna. Något annat som jag vet att du tittar på, det är en del då återköp på börsen. Och amerikanerna är ju väldigt duktiga på den typen av exercis, att återköpa aktier till enorma pengar. Och den kurvan har vi sett har också ganska stigit under en lång period. Vad beror det på? Jag tror att man i USA i grund och botten så handlar det om att sedan 20-25 år tillbaka så har man ändrat på ersättningssystemet till ledande befattningshavare. Tidigare så fram till 90-talet så var det väldigt mycket ett växtbolag, ett köpbolag så att du växer. Men i och med vad som hände kring IT-kraschen där då så började man titta på hur förvaltar man kapitalet. Och då ändrade man ersättningarna till att återspegla avkastning på investerat eller eget kapital. Och genom ser man ju där, de här i åren där, då var det ju liksom frågan om att göra nyemissioner istället för att klara sig. Och sen dess så har man då börjat köpa tillbaka aktier. Så om du tar bort en aktie så minskar ju det egna kapitalet och har du då fortsatt samma vinster, då stiger ju avkastning på eget kapital. Så att det är ju den trenden vi har sett på marknaden här 20-25 år. Så i USA så delar man ut lika mycket som man köper tillbaka. I Europa har vi inte riktigt den fördelningen. Jag tror att det här skulle kunna vara en lösning på småbolagsproblemet i Sverige. Men vi har ju så väldigt mycket stiftelser som är beroende av att det kommer pengar hela tiden från vissa utställningar. Ja, men Wallenbergstiftelsen till exempel är ju typiskt exempel på det. Men i den där grafen så vad vi såg där till exempel, det var ju bankaktierna och återköp av aktier i USA. Ja. Och de är nu större än vad techaktiernas återköp är. Och med återköp följer också att dels har du ju en naturlig köpare i aktierna, men du får också en lägre volatilitet i aktierna. Så techaktierna börjar ju nu använda sina pengar till att göra investeringar i datacenter och så vidare. Så de blir ju mer capex-beroende. Så de har ju ett mindre kassaflöde över till att köpa tillbaka aktier för. Så att bankaktierna är ju då där det finns en naturlig köpare hela tiden. Ja. Och det här gäller ju under förutsättning då att vi inte närmar oss en lågkonjunktur. Men olika modeller visar på att risken för recession nu den är 20, kanske max 30%. Så det är väldigt låga risker från recessionsperspektiv. För det är det enda hotet egentligen mot bankaktierna. Eller att inflationen blir så hög så att du måste börja höja aggressivt korträntorna. Men det ser inte ut som att vi har centralbankerna på krigsstigen faktiskt. Utan det är snarare så att det vi lärde oss av Kevin Warsh förra veckan och vi har lärt oss av japanerna att man håller Fed Fund Target Rate och så vidare strax under inflationen. Om man tittar på Stockholmsbörsen specifikt då, och Stockholmsbörsen hur den har gått mot världen. Vi har ganska mycket finans i OMX. Jag tror att det var 1/4 ungefär. Så är det ett bra ställe att ligga i världen då, om man ska ligga i något aktieindex? Och det är egentligen det som kanske skiljer småbolagsaktier eller småbolagsindex mot storbolagsindex. Det är just andelen banker. Men sen har man ju sådana här spännande som Norion till exempel då, som lyckas avhända en sån här non-performing loan-portfölj då. Men i den här grafen så ser vi till exempel då att Stockholmsbörsen har ju då här sedan återhämtningen i våras gått väldigt mycket bättre än världen. Och det är bankaktierna har varit en stor förklaring till det tror jag. Men även att vi har capex-beroende bolag som är med i den här... när man går ifrån globalisering så ska man ju då bygga kapacitet i typ Europa eller i USA. Och då blir det en capex-boom som de gynnas av. Det ser vi. Det har ju varit lite tråkigt att man inte kanske har haft något Scandisk eller AMD eller Micron. Men ibland är man ju tacksam också vissa dagar. Att det inte är uppbyggt på en väldigt koncentrerad tech-hås som skulle kunna... Nej, men lärdomen är väl egentligen av alla år man håller på med det här.
akta sig för såna här, när marknaden går paraboliskt. Det här när det trendar fint, det blir mycket bättre avkastning. Sen kan det roligt att vara med och det är kul media när det liksom går som fan. Men det är livsfarligt. Därför att en aktie eller en marknad som går paraboliskt, den reverserar mycket mera än vad den gick upp. Titta på Korea nu till exempel. Ja, i Korea så hade vi ju 44% nedgång på 40 dagar tror jag. Och som många har varit inne på tidigare så tror jag att finansministern har varit ute i Korea och sagt att vi ska nog fundera på om det här med leverage är någonting för privatpersoner eller kanske ska lämna det till de professionella investerarna. Därför det var ju enorma nedgångar, men sen också i fredags helt galet. 25% uppgångar i de 2 största bolagen, SK Hynix och Samsung, och det är inte så ofta man ser det. Nej, men det är inte så ofta vi har en hedgefond som fallerar som är 50 miljarder i förvaltat kapital som vi hade med den här Situational Awareness-fonden i USA. Ja. Som nog förklarar en hel del av de här rörelserna just kring rapporterna i techbolagen i USA. Ja, det är en speciell marknad. Så om man ska tolka dig rätt och så ska man vara lite försiktig med att ha för hög aktieexponering i Q3 egentligen. Ja. Ska man ha exponering så kanske inom bank om man ska välja en sektor. Ja, jag tror att man ska i alla fall vara beredd att köpa på eventuella rekyler i bankaktierna. För vi är i en bull market absolut för bankaktierna. Sen vet man inte vad som kan hända på riktigt kort sikt och så vidare. Och det brukar vara väldigt stora slagiga rörelser när de vuxna nu går på semester efter nästa veckas makrodata. Och sen är det ganska tunt på marknaden fram till början på september. Och då kan vad som helst hända. Ja, vi har ju en del rapporter kvar, framförallt i USA och Europa. I Sverige är vi ganska färdiga. Jag vet inte hur många av dem som kan sätta tonen riktigt, men det kommer ju en del mer konjunktursignaler. Och sen så går jänkarna som sagt på semester. Och sen så, jag menar, Anthropic och OpenAI ska väl in på börsen, misstänker jag. Och det gäller väl att hålla ändå liksom det stora narrativet intakt. Ja, så länge vi inte har någon inflation, så länge vi inte har en recessionsrisk som ökar. Men du ser ju också hela tiden att det är roligt liksom hur Trump hela tiden, så fort oljan kommer upp mot $100, då backar de från att bomba Iran. Och så får de ner då, som i morse idag, oljepriset med 6%. Och så får det ligga ett tag då. Så att de är ju väldigt medvetna om så här, problemet. Ja, vi får se. Det är som sagt verkar nya förhandlingar idag med Trump. Vi får väl se vad som kommer därifrån. Det känns som att man blir mer och mer skeptisk till att det ska komma någonting. Men marknaden verkar ta saker och ting väldigt positivt. Säger han någonting, ja, då är det 6-7% på oljan. Det är ganska dramatiskt. Ja. Kul att du var här. Tack så mycket. Vi kan fortsätta prata den här diskussionen och se vad som har hänt sen senast nästa gång vi ses. Yep. Tack för att ni har tittat. Välkomna till Börsfrukost imorgon 08:55. Tack för idag. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.